Sowas. Sowas. Se till att du har loggat in så löser jag resterande. Du är inloggad och färdig redan. Du är snabbt på rull alltså. Sen har vi ju läxa här bak. Vi gillar godis om det är sånt så. Fungerar. Rasmus eller Isaks eller din. Så har man alltid någon liten godbit. Torkat renkött dock. Torkat renkött, det gillar hundar har jag hört. Det är det, favoriten. Sådär, nu ska vi se. Sovas, har jag tryckt på CBR. Blåljusen fungerar som de ska. Däcken är pumpade. Det är 3,0. 2,5. Bra. Då kör vi. Jajamän. Såg jag någonting som... Repade han precis? I don't know. I didn't see a rep, men det såg ut som en rep. Ja! Men han kanske klarade det. I don't know. Nu har jag redan förberett att bilen tankar det. Är det någon som tutar här? Jag som är. Sås. Då är tanken att vi drar oss upp. Direkt upp till motionsspåret och låter oss springa runt lite. Det låter som en bra idé. Jag vet. Det är jag som planerar den. Oj, oj. Ja, nu är det grönt i alla fall. Ladi-ladu. Ut. Tar vi en vänster nu. 3-0 lyssnar 39 94 50. 39 94 50 förmiddagspro med dig. 3-0, hör dig klart tydligt. Dubbelmannad hund. En het yttre befäl tänkte jag säga. Yttre tjänst, nu kom. Så ibland är allt bra. Tackar för det, är så godtagbar. Och 39 94 50 rullar i tjänst. Hund regionalt, dubbelmannat och klarslut 3-0. Ibland så blir det lite... Vana. Lite det blir på rutin liksom. Den höger ska vi. Oj. Vad? Nej, jag backade böcka ut. Det hände någonting väldigt konstigt här. Så här. Kolla bort en sekund så. Jag låtsas som ingenting. Sitter här i väntan, spela lite Dora. Jag kolla en sak. Han har haft en bra dag. Tjena Felix, som ja. Inte jag sa hej. Keybindings. Vilken har jag satt den på? Jag har satt den på det är en den. Väldigt bra dag. Grymt, jag med. Nu har jag bajsat ut hundar eller vad är som händer. Tjena Bobby! Stay alive. Stay alive. Nu blinkar jag i onödan.
ska se, vi ska vänster. Ska gera upp på va? Eller hur kommer vi upp? Snabbast. Då borde det bli. Mm. Gera upp på. Laddy. Där du. Nej, det är beroende på. Beroende på, beroende på. Det stämmer. Jajamän, det är hunden idag. Och tjena Berglund, det var länge sedan. Long time, no see. Vi får se. Tankarna idag, som sagt hund. Vi försöker hålla oss uppe i bergen, tänker jag. Ska lite kapplöpning. Jag vet inte vem som har grönt. Har jag grönt eller har de som ska... Jag fattar ingenting. Vissa rör just alltså, den här stan är ju helt... Jag tror tanken är att det är ju den som på ena körfältet har det. För du ser att det är ju som hur det är uppställt. Fast... Det körfältet går ju rakt på också, vilket betyder att jag måste också ha grönt. Eller? Nu när du säger det så är det ju sant. Den har ingen egen fil, enbart till vänster. Jag förstår mig inte på den här infrakturen. Allt är kul att ha dig tillbaks, Berglund. Jag har saknat dig och välkommen tillbaks. Jag har inte heller varit så aktiv. Inte en problem och sjukdomar och höger och vänster. Men nu hoppas jag att allting är fixat. Nu är det grönt. Är du som en sån här backsensor fast ljussensor? Grönljus eller rödljussensor? Nej, jag är faktiskt van att säga det när man har åkt med någon. Eller åker med någon. Då är det som bara, nu är det grönt. Det är bra det. Det är Sandra jag åker med. Tänker att hon ska bli hund för någon gång. Därför vill hon följa med och se hur det är. Ni har väjningsplikt mot mig. Ni har till mig heldraget så ni ska egentligen inte svänga in där i det jävla. Jäkla dåre här. Nu ska vi se. Vi tar en höger, vänster, rakt på. Nej, nu tar vi det lugnt Felix. En och en halv, okay. Jag vill säga. En och en halv tjej. Nu hade jag att jag svänger upp, men det fick jag inte göra. Okej. Okay. Svänga upp i nästa korsning. Fick jag den jävla tutan som skrämmer mig varenda gång. Den kommer och går. Jaha. Varför var jag offentligt onödan då? Det är jävligt dumt av mig. Nu är det inte 450 jag är inne på. Tjena Alvin! Mors mors. Jag tror vi har tre stycken på operatörssidan idag om jag är säker, eller om jag tror rätt. Eller är vi två? Det är Ben, Benjamin, Rasmus och kan vara Ossian också. Lite osäker. Två eller tre stycken. De ändras dem också. Där skulle man vilja bo. I de lyxigare områden. Det ger perfekt med våra löner. Det huset till höger här var ju ganska coolt. Ja. Ja, nej, vi går inte in på det, Felix. Jag vet egentligen inte vad jag tänkte på det.
Hur är det? Jo, det är nice. Det är trevligt. Det är måndag imorgon. Alltid kul med nytt arbete. Nu mår jag bra. Jag var sjuk förra veckan. Och var snuvig. Det var sjuk förra veckan. Och var snuvig hela veckan. Men nu verkar jag må bra. Skönt. Slipper de här jävla sjukdomarna. Jag vet. Man kan också blinka. Alltså jag förstår mig inte på de här stockholmarna. Man kan varken blinka eller någon trafikregel. Det låter ju inte bra om det är så att de inte tänker på det sättet. Nej. Att vi så jag svänger upp här. Jag vill se hur det går med huset här borta. Det var en fin bil. Men vad fan är de håller på att bygga det här huset på baksidan? Jag vet inte fan. Nu vet jag inte vad jag tänker. Du är på villovägar. Du vill kolla på den här utsikten. Kom ut och kolla på det här. Tänk ha det fint väder och sen bara njuta av det här. Om det skulle vara så. Till alla studenter går där nere. Okay. Hela Norrmalms halva del. Ja. Nej, jag har ingen nytta. Okej. Okay. Nu lägger jag upp. Ledig imorgon. Fan vad gött. Jag vill också vara ledig. Alla är så lediga. Förutom jag känns som. Sjuk. Nej fan, det är inte kul. Man önskar att man är sjuk när man jobbar. Av någon anledning. Man borde egentligen vilja jobba, Mattis. Men sen fort man blir sjuk, då vill man bara få bort sjukan, för den är så trygg. Det finns väl... Ja, det här... Och där finns du. 31, 94, 40, 39, 94, 50. Prio 1, beväpnad person. Medborgarplatsen. Beväpnad person. Södra delen, Norrlandsgatan. Mista beväpnad person med kniv på buss. Bussföraren möter upp på plats. Ja, vi är också delar. Ja, vi har det. Hörde du vilken? Uppfattat från 9440 beväpnad person. Kom. Jag fattar från hund 9450 beväpnad. Slutom. Tack för det och 31 9440 pick. Insats 51. Avslut 3-0. 100 det. 100 år. Var det vi som var pickade? Jo. 51. 94.50, insatt 51. Det är lika så 94.40 kom. Hur lång framkörhet har ni? För vi är långt upp i Danderyd och åker. Jag ska ta och läsa lite på året. Ja, vi får gärna informera mig också. Jag försöker lokalisera bussen i fråga kom. Jag har fattat. Återkom fort ni är lite mer. Ja, för känner de då. Är så en buss parkerad vid Sankt Göran? Kom. Har du fattat? Har vi... Hur ser du på plats? Om ni hittar någon jävligt man eller någonting sådär. Vad står det i HR? Ja, vi försöker få stopp på den då. Har du fattat? Det står inte riktigt om man har varit för typ av klädsel eller någonting. Det står bara att personen har betett sig aggressivt på bussen. Har han kvar på plats? Ingen aning. Det står ingenting om att han har kvar på plats eller om han har lämnat eller något sånt där. Nej. Tiden stått då. Det finns insats 51 och det är med 9440. 9440 lyssnar upp till 0. Ja, för vi är på hård och bussföring till in och informerar om att det är en person på bussen som hotar och har en kniv.
Han kommer stanna och möta upp bilsörjaren med bara platsen. Han bedömer det säkrare. Medborgarbussen. Medborgarbussen. Ja, men det är uppfattat. Tack för. Vi är bakom bussen redan nu. Kom. En person nu. Tack, tackar för det. Och vi har känner oss att bussen tagen ur tjänst. Och är därefter åker till garageklubb. Kan tränare sluta prata så jag vet exakt vart de är? Medborgarplatsen. Det var det hon gick in. 94.50, har vi någon exakt position? Ja, vi står korsningen Narvavägen, Revisorvägen, Påsko 1356 från östra sidan. Vi tar kontakt med bussförandet nu. Kom. Vänta, jag åker ner på E20 nu. Där om någon minut. Ja, men tack för att visa vägen. Visst är det den som går in vänster här va? Nej. Eller vart ligger den? Nej, det är så, nej, den är ju där borta. Jag ser den där framme. Det blir 50 på plats. Han hade vi. Nu ska vi läsa lite snabbt. Bärsten med ledning med kniv. Platt. Nu har vi lite anledning att misstänka dig i och med att vi har fått in samtal och att du själv har sagt, enligt inringare, att du har kniv på dig. Ett. Är det här personen eller det? Ja, enligt busschauffören ska vara personen. Chauffören är kvar i bussen. Det går och snackar på. Vad är det X? Hallå? Det är så här, kan du söka in lite med sidan slipper vi stå mitt ute i trafiken. Så kan vi försöka se till att trafiken åker runt. Då pratar vi därifrån. Vi kollar bara hur personen verkar inte behöva ha hund på det här. Så länge. Nej. Om det där järnsvannen så är det lugnt. Så, kan du öppna dörren också? Det kan jag göra så. Eller komma ut. Ja. Vi har väl bara bekräftat, är det där järnsvannen där borta som hade kniven? Och det är 100% säker. Han hotat dig eller någonting? Alltså, eller vad, vad som hände? Ja, alltså det är... Vapen, vapen. Stanna. Förstärkningar bak. Kom. Släpp den. Lägg den ner. Ner på marken! Ner på marken. Kör ut. Man tar kniven här. Åh, gud. Var nu jävla? Jag tar kniven här. Vi går tillbaks. Det är inte riktigt, vi frågar om du har en kniv på. Sätt om ni letar eller inte. Oj, oj, det är det. Nu vart det. Kan du berätta lite mer vad som hände på bussen? Nej, det är så. Jag åkte runt lite grann. Jag kommer uppifrån Täbyhållet. Stod stilla och då klev man bara på bussen. Utan anledning, jag har ju ej trafik för jag ska lämna av bussen och... Jag ska återgå och lämna och så ska jag... Vad sa du att han hoppade på någonstans? Ja, uppe vid Täby. Uppe vid Täby. Vid centralen där eller? Ja, jag hade precis som sista kunde där, vad man ska säga, passagerade. Okej. Okay. Och jag säger åt den att nej, du får inte kliva på honom mer, det är ingen mer buss för idag, det finns en annan buss jag kan ta. Nej, då säger han att han måste komma på bussen, måste. Jag bara, nej men det går inte. Ändå så kliver han på bussen och han säger sig, om inte du kör så kommer du få en kniv i dig. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra och jag har aldrig varit med om sådär tidigare så jag väljer väl att
Jag åker. För när vi kommer in mot city så verkar han bli lugn och då tar jag mig i akt och ringer lite fort till 112 och säger att vi har en person på bussen då med kniv. Okej. Ja, du var väldigt lugn, så det är ändå bra. Och då kunde du också smyggöra det, att ringa in till SOS. Men du känner inte någon fysisk, psykisk påhälsa så att du behöver uppsöka sjukvården för det, eller? Nej, det var bara mest chock över att det hände. Mm. Jag har liksom jobbat i flera år, så det är första gången det hänt någonting sånt här. Jag har haft fulla personer, men inte någon som har hotat den. På så vis att han har visat kniv. Mm. Såg du exakt, visade han dig någonting? Visade han dig kniven och det? Alltså det såg ut som att han... Jag skriver ner håret. Så förut så skriver jag ner den. Är det? Mm. Nej, så det... Jag kan fylla i om du har missat något. Vad sa du? När han hotade dig första gången vid Täby central. Visade han kniven då också? Eller tog han fram den och hotade dig? Eller? Alltså det såg ut som... Alltså det såg ut som en kniv liksom. Det var... Men han hade den i handen då? Ja. Okej. Och sen så hade han den i fickan liksom, med handen alltid. När sa du att du ringde in någon gång där här? Ja, det var väl när jag åkte... När jag kom närheten av city på E20 då. Okej. Tryckte du på er panikknapp eller? Nej, jag tror inte, men jag ringde direkt på att tyst. Jag hör lurar också där inte. Var satt han någonstans i bussen? Han satt tre rader bakom. Han satt i dubbelsätare. Ja. Ska vi kanske gå och kolla i det sättet sen? Ja, kolla runt i bussen om man har lämnat någonting sådär. Men är det okej om jag kollar lite i bussen? Ja, hur gör det? Jag kanske ligger en massa skräp av alla ungdomar som har varit där idag, men... Är det? När ringde du till 112 då, eller till er central? Jag ringde till 112 direkt. Och försökte. Han verkade lugn och han verkade vara lite borta och trött. Så jag tänkte att jag tar väl chansen. Well, versus Mendo så har jag ändå 112 i luren ändå. Så. När med märk. Det var bara skräp. Typ godis. Bra, då har vi det vi har. Han hotade ingenting, sa han någonting under färden eller någonting sånt där? Alltså, han blev ju typ misstänksam när jag pratade med 112 och började bli lite, kalla mig för lite saker. Jag vet inte riktigt om jag uppfattade att jag ringde, men han sa ingenting när vi kom in i city efter det klart. Och väl nu efter vi hade polisen bakom oss att han ville hoppa ut då. Okej. Har du något körkort eller någonting så vi bara kan kolla och skriva ner? Hur kör du? Ja. Kontaktuppgifter och sånt. Eller om du kan säga ditt namn, det fungerar också. Här har du körkort. Tackar. Är det en gammal telefon du har? Vad sa du? Är det en gammal telefon då? Är det knapparna på? Nej, det är för fan en iPhone
13 Pro för fan. Ganska ny. Ja, jag vet inte, men har du knappt tryckt på den? Nej. Inga knappar på den här. 73 05 09. Oj gud, vad hände där? Ja, jo. Så jag är lite chockad. Har vi telefonnummer till dig? Om vi behöver något mer så. Ja. 070 174 24. Har ni någon mer information om han gjort något utfall mot chauffören eller har han gjort något sånt? Annars blir det bara misstanke om brott mot lagen här kanske. Han ska ha hotat förra med kniv. Mordhotat då. I början av färdkom. Vad sa du? 24? Vad sa du om två sista? Ja, vad sa jag? Jag tror det var 54. Övervakningskameror. Det antar jag att vi får kontakta SL för. Ja, jo. Så det gör vi. Som sagt, det var det vi vill ha från dig. Ja. Som sagt, så kommer en utredning komma. Du kommer få komma in på vidare förhör. Så. Men som vi fick han på bargärning. Och vi har övervakningskameror på ena händelsen. Så är jag nog säker på att han blir inlåst. Bra tag. Ja, det är bra, det är bra. Jag är inte rädd att han ska göra någonting efter om han kommer ut eller någonting. Nej, bra. Men vi kommer ta hand om han härifrån. Och jag ska väl kolla med kollegorna bort om han vill ha någonting mer från dig. Annars kommer vi släppa iväg dig. Ja. 94.50 till Soffe. Vill ni ha någonting mer från han eller ska vi släppa han? Hade han gått fram till honom med en kniv och hotat, eller har han bara sagt att han har en kniv? Han ska ha hållit i kniven mot byxan då, men den ska ha varit framme, som jag har förstått som. I den där man går in på bussen. Okej, okay, så han har haft den framme, okej. Okay. Tack. Bra, men då kan du gå. Som sagt, vi ringer om det är någonting, så kommer du bli kontaktad. Brev när du får komma in på vidare för. Ja, så det är bara att åka och åka hem och det. Ja, tack så mycket. Och ta den här händelsen ganska seriöst. Om det är så att du behöver prata med honom, prata med honom. Håll dig inte inne. Det kan bli värre. Mer tiden går liksom. Ja, jo. Ja, vi har väl några... Har väl är det fel fan så mycket? Då lite andra saker. Kan vi kontakta henne och se om... Ja. Bra. Men du kan åka. Ja, tack så mycket. Ja, mycket även. Så. Vad är det? Vi går och hjälper dem då. Oj, nu ska vi se. Nej, hon ska bli hund, Alvin. Det är därför hon åker med mig. Sen ride alone. Vad sa du? Har du skrivit ner ID och sånt där? Nej, det är ju nej, inte det, Felix. Det kommer ju bli utsatt som fan. Så Filip, då får du gå vidare. Ja. Tjena, det här blir Reddiktom. Kommer du få mer information när det blir dags att dyka upp? För jag var nära på att det skulle bli skott där. Alltså. Jajamän. Ha en trevlig dag. Ja, får se vad du får. Ja, du får en otrevlig dag då. Okej. Okay. Jag sa att han skulle följa med oss. Ja. Hej då. Öken. Öken? Det var öken. Ja, som sagt. Jag blev misstänkt för brott mot knivlagen och olaga hot. Skriver anmälan om det. Frihet om en dag, tänker jag. Mm. Han har inte gjort något utfall. Han drog ju fram kniven mot oss. Men det var ju en leksakskniv han drog fram. Han gjorde inget utfall. Han höll den i handen. Det var lite itiskt. Men han hade ju även en riktig fällkniv på sig. Vi slagtog båda. Okay. Precis. Vi hade ju kunnat lika gärna skjuta någon direkt. Så att det var en jävla... Jag såg ju inte skillnaden på den. Så jag... Nej, jag såg ju som en vanlig kniv. Den glänste ju hela rubbet. Mm. Ja, fan, vilket sätt jag ser när jag ser att ni drar upp vapnet båda två. Inte riktigt. Men jag står ju precis bakom honom och håller på att ska börja känna igen och börja liksom uppe vid liksom armarna, armhålorna, jobba mig neråt. Och så ser jag liksom hur han bara handen in i fickan och så måpar han ut en knivjävel. Jag står ju liksom precis, han och i tur, jag hoppar ju bakåt. Jag tog inte steg utan jag hoppade bakåt. Jag drog mitt vapen. Men. Ja, det löste sig ganska bra där. Men nu fick vittnesmål och vi har lite
Jag får övriga med hand om där. Inte skriva nu. Får fult hand om det så. Ja, ja. Men vi lämnar. Bra jobbat. Yes, dunder. Men vad har satt han kvar i bilen när ni kom hit eller? Ja, han var i bussen. Vi knackade ju på dörren där och chauffören öppnade dörren och gick han ut bak dörren när vi chauffören öppnade fram dörren. Right. Ja, bra. Ingen skada alltså. Yes. Yes. I huvudsaken. Ha det bra. Mm. Hej då. Hej då. Ja, nu är det lite prins att vi ska åt samma håll. jag hatar det här. Med. Visst. Spelt. Ha det bra. Så, då är vi åter här. Ska vi ännu försöka ta oss upp eller? Om vi kan. Ska vi inte lämna insats? Fan vad han tutar bakom mig, jag får ju panik. Va? Gina bakom han tutar som en jävla dåre. Det är ju panik. Du ska inte ha panik bara för att han gillar att ligga på tutan. Ja, det är med panik. Tänk att det är jag som gör någonting fel. Men det är ju inte jag som gör fel, det är han som gör fel. Lullalullalullalull. Det var en gång i Lulles liv han fick ju. Ja. Tjena Lulle, trevligt att ha dig här. Men alltså, ska den följa efter oss och tuta eller? Men... Du poppis! Det är allting för att bli av med den där. Jag stannar där, följ inte efter oss nu, för fan då blir det. Skut. Jag vet ni försök. They see me rolling. Hate it. Nu ska vi se, vi ska höja här va. Och det är synd att vi inte fick använda hunden under det här ärendet. Det är lite synd. Jo, men samtidigt, man vet ju aldrig vilka risker heller han kunde ha gjort med hunden, eller... Nej. Mm. Det är synd att hunden är hjälpmedel och inte en kamrat. Juridiskt sett. Jag kan bara säga så här, det är ju som... Ja, jag hann inte ens reagera förrän du sa kniv. Nej, eller jag såg... Jag såg att någon drog vapen, såg jag. Men jag såg inte han... Eller var snabb på reflexerna, vi skriver en rapp på här. Där ska vi. Tror man fixar de här jävla staketet? Nej, det hade de inte gjort. Nej. Jävlar, här var det också trasigt. Vad fan gör de? Då förstår du vad jag menar. Att det var ett helskott förra larmet vi hade när den där bilen flög. Jag förstår. I understand the meaning of love. Det börjar bli kallt ute också. Det är lite hemskt. Det är inga tjocktröjor. Nu är det jackor som gäller. Kvällarna, det är lite säd. Den här stopplikten är jättekonstig. Den borde typ vara här. Och sen borde det vara liksom en linje på marken. En stopplinje. Vilket det inte är. Sås.
Sådär, sådär, sådär. Mhm. Cold hand. Digital den. Är det vi? Jag vet inte vem som är grönt. Fortfarande den här jävla... Det är inte vi, för vi har fortfarande rött. Nu har vi grönt. Ligger en 7-11 färd där, har jag inte tänkt på. Det var gott med cola. Nam. Okej. Var det lugnt, jävla Nissan? Take it easy. Nu är vi snart uppe i himlen igen. Vad trevligt. Det är nice. Vad tänker du på, Sanna? Ja, man kan tänka på hur mycket som helst. Korrekt. Sen tänkte jag på att jag lyckas väldigt bra där borta. Tycker jag med. Jag tycker. Men jag kom på det liksom. Det är onödigt båda skrivit HR liksom. Jag såg att du var ju snabb med telefonen, så då tänkte jag, men då fortsätter, då tar jag ju vidare förhöret och sen kollar jag bussen, men det var bara sånt. Hitta bara skräp. Vanligt. Mm. Ja. Höger, vänster klart. Rör på klart. Det här är en svart backe. Om det var skidbacke där, kan jag säga. Världens bästa pulkbacke till vinter, typ. Gud, ja. Och fan länge sedan man åkte pulka, alltså. Jag har inte gjort på flera år. Jag köpte en sån här bob. En sån man kan styra. Använder den en gång. Jag har alltid velat ha haft en sån hela mitt barndomsliv. Så jag köpte en. Men jag fick en. Använde den en gång. Ja. Jag och mina syskon tog en motorhuv och åkte på. Motorhuv? Ja. Den har jag aldrig hört förut. Ja, men alltså det var ju, det var ett pin in där, så tog upp den för backen, men annars var det var faktiskt väldigt kul. Motorhuv. Alla sätter bra förutom dåliga. Jo, så kan det vara. Vilken fantasi. Man tar det man haver. Man tar det man haver. Sen gör man någonting av det. Nu ska vi se en höger. Jag vill upp längst upp. Vill jag. Åker upp här. Den här slalombacken. Fan vad det kommer bilar härifrån. Jag vet ju att det inte finns en parkering här uppe. Så var fan kommer alla bilar ifrån? Åker upp och vänder. Kanske man gör. Det var en jävla lång väg upp.
vägen som går här nedanför. Mm. Ja, precis. Den är inte ofta man åker på. Nope. Har jag tänkt på. Nu är vi ju uppe här. Vi kan ställa mig här. Sås. Komsi koms. Exit. Så. Stänger vi här. Kom Lexa, let's go. Kom se. Behöver också rastas, Sandra. Nej, inte så långt tror jag inte. Eller vi hade ett ärende precis. En knivbeväpnad man på en buss. Oj, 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 vad du kämpar, Alexa. Undra hur många liksom per meter, eller per dag. Vi går ju cirkus om man går. Som en vanlig person ska man ju typ gå 15 000 steg. 13 000 eller fan det är. Mm. Undra hur många steg en hund tar. Du får sätta man tar ju någon gåmätare på henne. Nej, stegmätare. Gåmätare. Den här hela skylten behöver rustas upp, det ser ju jag. Vilken bara annonsering på den. Vilken rost som kommer från. Mm. Ja visst, skickar upp den där. Sätter vi på några vingar, låter den flyga ner. Precis. Höger vänster, var vill du gå upp? Vi kan ta vänster. Bra, kom igen. Joggingpass. 1, 2, 3, 4. Får jag se din kondition? 1, 2, 3, 4. 1, 2. Bra där. Skönt att det är nedersback i alla fall. Kommer helt slut, kommer inte ens orka svinga till bilen om vi fått ärende. Vi genas över berget. Ett, två, tre. Nej, nu vänder vi. Whoop. Nej gud, det här var jobbigt. Nej, här går jag fan alltså. Psst. Order City, hundtrafik. Helvete. 31, 91, 10, 31, 85, 70. Det är bara kuta upp. 31, 12, 20, 39, 94, 50. Prövet förföljande, insats. Helvete. 51. Kvittering insats. 51, 93, 0. 94, 50, raps, insats. 570, insats. Då springer vi ner 14, 15. Han har vapen i handen. Ett avlossat skott från polis, varningsskott, kom. Vi springer under E18. Postkort 15, 14. 14, 15. Ursäkta. Han springer på fots, kom. Svar ja, vi är under E18 nu, 14-14, på vägen, kom. Har du fattat för en lång väg framåt i alla fall? Kom igen nu Sanna! Han har skjutit skott och skit. Skott avlossat, beväpnad med pistol. Var det 14 någonting? Ja. Han springer vid bensinstationen 14-20, baksidan nere på tågspåren. Jag är efter, kom. Signalement på mannen, kom. Signalement är skallig, ljushyad, röd tröja, ljus beige shorts, kom. Nu åker vi. Fortfarande nere på spåren 14-15, kom. Vi har så långt, fick man inte hela tiden innan det är kört. Han närmar sig just nu Lovisagatan, kom. 94-50, han var beväpnad med pistol, kom. Nu svar jag. Väpna på pistol. Postkod, kom. Han springer just nu västergående på E20, kom. E20? I höjden är 14-24, kom. Det är där, då åker vi precis.
Han står just nu 14.24 exakt och springer upp mot Humlegården. Kom. Han har alla andra enheter. Han har vapen på sig. Ingen aning. Men ska jag sätta upp för... 31, 91, 10. Ja, tack. Tagit vägen så kanske vi kan ge en skjutan. Jag säkrar. Om vi ska ha en. Kom han. Jag går upp i den där backen. Det är helt onödigt. Är det kanske så? 90-10. Då har vi en man under kontroll, kom. 90-10, 3-0. Jag var 3-0, 90-10 för frågan. Är det grönt läge på plats, tack? Grönt läge på plats, kom. Jag får tackar för det och behöver dra ytterligare trafiken om möjligt från dig när det är aktuellt, kom. Jag har uppfattat, det är nog mer akut där än det där pågående, kom. Pågående singelolycka på Riksväg 75, där, kom. Jag hade uppfattat att jag inte status på andra målade trafikbilen. Du kan dra honom, han verkar inte vara på plats. Kom. Men uppfattat, tackar för det och klarslut. 94.50, är det värt för oss att ta oss fram eller ska vi avbryta insatsen? Vi kommer behöva någon som kan transportera. Så ni kan rulla hit, kom. Fattat, blir drag, men vi löser situationen. Sen därför har vi jävla transport. Han. Det är irriterande. Då tar vi bara den närmsta station. Det är jävligt trångt. Vet du hur trånga de här jävla baksätena? Fick du, kom. Lyssnar. Vi har ett vapen som har kastats från mannen längs vägen som vi sprungit här. Skulle behöva hit er så kan ni påbörja eftersök om ni har möjlighet till det, kom. Då har du fattat. Då kommer vi. Uppfattat, tack för det. Vilka fler enheter har vi med oss i insatsen? Tror du bara vi, 85-70. Trafik. Ja, det är uppfattat. Och om det blir vapen så är det ganska skarpt att vi kommer fram. Ingen annan får upp det. Mhm. Och sen? Ska... 3-0-51, lyssna 91-10 kan. Är de där du har satt ut? Vilka fler enheter har vi med oss där? Nej, efterfrågan ska. Och det pågående ärende så har du dig själv 31-91-10, 31-85-70 trafik, 31-12-20 lokal Norrmalm och 139-94-50. Jag hade uppfattat. Tackar för det. Har du någon bil som är bemannad med två utöver hunden där? Kom. Det ena är ett nuläget, 9440 är på verkligen en singelolycka. Nuläget, tackar. Har du uppfattat att vi har någon civilbil med oss också, va? Vad är status på dem? Nej, gud, aj, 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 den civilbil ni har är 318570, trafik. Har du uppfattat att det ska finnas en 5220 också, kom. De har också dragna på singelolyckan, kom. Har du uppfattat, kan du avvara någon av de bilarna till platsen hit istället, kom. Kan du avvakta, ska jag återse hur läget är på plats där. Återkommer, kom. Tack för det. Och då hade ingenting på det som du inte fick ha. Vi kan komma hit så kan jag köra singel och lycka. Ja, vart någonstans har du släppt pistolen? Jag till honom med mannen. Jag skulle vilja veta vart vi har sprungit. Jag sa det, jag hörde lite absolut. Absolut. Vart har vi haft förfördelat då? Ja, det har varit så himla långt. Det bästa är ju nästan ifall om han också får hänga med och visa, tror jag. Skulle det vara det bästa? Nej, men han. Polisen som jagade honom. Var jag. Ja, bra. Ja, då väntar vi då. Men vi missar all action, som vanligt. Ja, nej. Det är bara vänta. Läxa sitt. Jag tror 14.23 står det. Hon är lite hypad.
Jo, jag tror jag också. Jag också lite av. Jo, men det var ju trevligt. Bra, men jag drar med runt. Jag har inte fått, jag har bara sett en fordonsägare. Ola Björn, du ligger inne i HR. Sen har du den personen där framför dig. Nej, nu ska jag fan inte upp så långt. Jag tänker inte gå långt ifrån fordonet heller. Nu håller vi oss till vår fordon. Ja. Ja. Då ska vi se. Ja. Jag tror det är bättre om för bilen ska stå på E20 och så i höjd med 14-23. Som bäst om man kanske åker, vad ska vi se. Ja, vi kan gå bak spåren bara. 14-20. Så ni bara släpper den här. Jag vill, precis, men du får ju få vissa vägen så vi vet ungefär. Ja, det är, han har ju sprungit hela vägen ner. Ja, då går vi. 3-0, insats 51, lyssna 91-10, kom. Ja, 91-10. Vi skulle nästan behöva öka det till en prio 1. Fordonen i fråga som lämnades efter förföljandet står trafikfarligt på motorvägen. Så om det är lika livshotande där, kom. Men du har uppfattat på att det finns en detta fordon, tack. Det ska vara E20 i södra länken i höjd med postkod 1423, så vi behöver en bil omgående. Kom. 1423 södra länken, men det är uppfattat. Ska se hur vi kan lösa där. De har inte satt upp det på trafikolyckan ännu. Vi ska se hur vi kan lösa det, kom. Ja, det är uppfattat. Ja, men det vore väldigt bra om du kunde omprioritera ändå där, oavsett. Kom. Ska se hur vi kan lösa. Klarslut, 3-0. Är du över här då? Ja, precis. Och så snett. Snett ner där den gråa BMW:n är nu. Såg han... Såg du att han håller i vapnet eller? Ja, det gjorde han. Men det var längre ner. Sen såg jag inte vart det tog jag, om han lade in i byxlinjen eller... Men vi går där jag har sprungit, eller där vi har sprungit rättare sagt. Det är bara rätt ner här. Min bil står nere på E20 här också. Men det lät som det var långt missväg. Var det bara? Det var jävla... Ja, men det var det. Det... Var det bara rakt ner så här eller vadå? Ja, precis. Och så snett vänster sen över E20. Aha. Så frågan är om jag ställer min bil. Nu ska vi se. Vi fortsätter, ingenting än. Ja, precis. Om jag stänger av den. När ni går över. Ja, jag vill gärna ha det avstängt om jag ska korsa det här jävla bältet. Varför var du såg att han kastade, inte hade vapen längre? Ja, det var längre ner, precis innan vi hoppade över på E20 igen. Den här ser de E20 eller? Där står, där står hans bil. Jävlar, här var det brant, hörni. Lexa, ta det lugnt. Jag tror du kanske går ner här. 52-20 i insats. Och hej, ta det lugnt. 52-20, 91-10, rulla omgående, postkod 1423, E20, för... En polisbil och ett övergivet fordon som har jagats där som står trafikfarligt. Behöver att ni håller avspärrningar och söker igenom fordonet på plats. Kom. Ja, men du fattat. Gör det. Kom. Tack för det. Södergående E20. Klart slut. Vägningen läggs här eller? Här har vi något. Hittar du något? Men jag rullar väl ett spår här. Där har du här. Har vi ett vapen? Någonting. Får försöka gräva. Rolexa. Ja, vapen. Vapen. Det är som någon lockar någon slag. Förkänner de då så har vi påträffat ett vapen. Tack för det. Jag hämtar en. Vad har vi förstått på vapnet direkt ut? Kan... Jag kan kolla det nu. Avvakta. Ja.
och den är skarpladdad. Alexa, du kan sluta. Dörren är sanna. Ja, tar du kontakt med yttre befäl så löser jag och pratar med den andra. Från 2450 svarar jag skarpladdat. Ser ut som någon Glock 19 kom. Tack så mycket. Bra Alexa. Alexa. Vad duktig tjej. Duktig. Oj. Oj. Jag väntar, så får de... Jag håller i vapnet. Ja, bra jobbat. Lite vid det i alla fall. Eller vi kan ju gå med det till dem. Där, jag går. Jag vet inte, ja. Jag har väl den här. Come on. Bara lägg in den här. Ge bilspåsen. Bra. Går och kollar hur det går här borta. Oj. Precis, de känner doft av krutet och sen är det någon, vi har hittat blod, något fett som metallen är insmöjlig. Inne. Vapen, fett och slag. Så, Glocken har beslag på sig från V19 där. Vad sa du att? Glocken. Den har vi lagt i beslag på sig. Bra. Och jag vet inte vem som vill ha den. Jag kan ta den och så kan jag köra in med den. Är det din bil där? Ja, som står där. V19, ja. Bra, den ligger där. Underbart. Någonting mer ni vill ha mig till? Jag tycker du har gjort ett jättebra jobb. 94.50 till Pekan. Den här ska ju ändå inte vara tekniska, så det är ju lika onödigt och rör runt med hunden i. Ja, vi ska se, vi tar... Se om vi... Har vi 3-0 insatt, tror du? Jag vet inte vart det är Pek. Svarigt han. 91.10, 12.20, kom. 12.20, lyssna. Till dig först. Har du lagt in uppgifterna på ägaren av fordonet i HR, kom? Svar ja, kom. Har du uppfattat, tack för det. 94.50 till 90.10, kom. 90.10. Vill du att vi gör någonting annat eller kan vi återgå som hundenhet, kom? Ni kan komma tillbaka till platsen och transportera honom, kom. Toas. Ja, det är för att vi kommer tillbaka. Det finns ju fan två IGV-are här, för fan. Ska vi tränga sig min jävla Marock? Vet du små säten där? Kom Lexa. Fan. Ja, du kan ju säga det till hans vän. För tycker lite dumt att han sätter en hund i. Ja. Ja, meningen var ju att GVN skulle ta transporten med som vi borde svära av för... Är det bekräftat att det är Ola Björn som är uppe hos er? Kom. Ja, det stämmer. Han har erkänt att det är han som är Ola Björn. Kom. Ja, men uppfattat. Bra, då har vi koll. Slut. Tror jag att vi bara en hund med oss. Vi får lägga väskorna i andra hundur. Mm. Och allt sånt där. Wiii! Morens! Fan vad kul. Ytterligare ett
tre månader. Alltså du är ju helt sjuk. Du är sjuk i huvudet. Du får ju ta Dankar det där med Emriksen. För jag tycker ändå konstigt att han, hunden ska ta en transport i sällan jag har. Det är för att hunden brukar vara ensambemannad. Eftersom vi är dubbelbemannade så finns det ingenting att säga att vi inte kan ta transport. Ja, det är helt sant. Rätt egentligen. Förutom att våra nuvarande hundbilar har jävligt trångt tag. Och med våra pick och pack så, det brukar ju oftast vara två hundar i fordonen. Jo. Fick se att det blir mycket packning bakom baksätena. Men nu har vi bara en hund med oss. Snart måndag, snart lite grus igen. Längtar. Jävlar! Ha det lugnt, BMW före. Skaffa körkort och åk till Norge, för fan. Åh, oh, gud. Var det bra, eller? Jag var nära ögat. Jag var bara jättechockad. Det förstår jag. Det har också blivit. Ändå chill. Men du har ju chilljobb oavsett vilka dagar det är. Du sitter ju bara i en lastbil dag in, dag ut. Och ju inte ens i med musklerna, för fan. Nej då. 9010, 1220, kom. 1220, lyssna. Vad blev han stannat för initialt där? Finns det någon ytterligare brottsrubricering vi kan lägga på honom, kom? Ja, vi har en rördjurskörning på honom. Det är det som var själva starten till allting. Kom! Ja, det är uppfattat. Tack för det, plötsligt. 5220 9110. Lyssnar. Har ni sökt igenom fordonet i fråga? Kom. Svarar jag. Vet vi skulle lägga in något. Vad var resultatet av det? Kom. Vi hittade ganska gammalt blod och ett körkort på honom. Kom. Okej, var var det här blodet någonstans? Baksätet på höger sida. Ja, det är uppfattat. Ja, får du väska? Jag tar den. Vilken in den i vänster? 351, lyssna 31, 1220. Ja, från 1220, uppkul en personbilsbärgare, postkod 1424, E20, riktning norrut. Kom. Men du får att personbesparget till kallas och varianter. Svar ja. Den står på sidan av vägen. Postkort 1420 på E20. Kan. Men du får att tacka för det och... Tröftar den jävla skitpermen då. 3-0 söker 31 91 10. Kan. Gud röd. Kastar in det också. 91 så. 10. Nu kan vi ta. Jag tror att vi omprioriterar. Så många som möjligt har ditt ärende på för att pågående beväpnade personer, kan? Oh. Ja, det är uppfattat. 5210 och 9450 behöver nog vara kvar, men vi övriga kan ta och lämna, kan? Om du uppfattat så, om jag uppfattar rätt, 31-91-10. Vilken hoppas ni har de hela vanglipen för. 1220 kan lämna också, kan? Tack för det, 1220 räknat. Förlåt, får jag bara be dig flytta? 8570 också, kom. Tack. Tackar för det, då är det... Har ni berättat vad ni griper för eller? 1529, mistad beväpnad person, sedan i HR. Nej, automatvapen. Kul, för det vet inte. Uppfattat vad vi har insatt. Insatt 53. Efterlysning har jag ju. 1220 lämnar. Ja, du vet saker. Ja, det är ju det. Alltså, hallå? 9450 var en gripen för. Jag har ju en efterlysning på mig. Alltså, vad är det för... 1220 är väldigt otalt. Vi kan gå, kom. Det är väl 1220 som vet på en gripen för. Höger, vänster. Det verkar vara ingen som verkar ha förmedlat det till oss eller den jävla mannen vad han ska vara gripen för, så... Ja. Fint läge. Vi får hoppa in på andra... Ja, det får ju bli... Ja, andra sidan. Okay. Vad det blir den här gången. Fan, det är första gången jag får åka hundbil. Mm, det är inte många som får göra det. Men, oj. Försök använda älmuskeln, det kanske går. Jo, det... Så, du får sitta i framsätet.
ja, från 5220. Det verkar som att han har stulit detta fordonet då det är efterlyst därifrån. Okej. Okay. Ja, det var ju en sak av alla. Har du fattat, det är en sak av alla 100 sakerna han verkar vara gripen för så. Men ja, jag får det i alla fall. Jag får stänga dörren. Så, välkommen in. Hoppa in i passagerarsätet för att sitta längre fram. Jag kan sitta och kolla på en. Åh oh, gud, nej jo. Jag kan sitta och kolla på en då, vad fan. Det är som det är bara en kollega jag har problem med. Så han försökte stanna mig i början. Men ni verkar, de andra två poliserna verkar schyssta i alla fall. Du verkar i alla fall vara gripen för tillgrepp av fortsättningsmedel, grovt vapenbrott och... Ja, det är det jag vet i alla fall. Och sen vet jag inte de andra sakerna. Vad heter den här polisen som stannade mig i början? Jag vet inte vem som försökte stanna dig i början. Vet ni det? Nej, jag vet inte vem som försökte stanna dig från början. 9440 insatt 51. Men vad har vi en adress där? Vi har inte fått en kamp. Hallå? 9450. Jag vet inte om ni är på rätt insats, för jag har haft en beväpnad person på den här, men jag tror ni ska åka på något annat. Vi fick beväpnad person, prio 1. Precis, det är en annan person tror jag ni ska åka på ett annat ärende. Jag vet inte vilken insats det var, för det här börjar avslutas. Insats 53. Då kollar vi en annan insats. Jag tror insats 53. Du, tjejen. Mm? Vet du vad han heter som försökte stanna med i början? Kan respekt, du kanske kolla över dina med all respekt så skulle jag se till att du var tyst den här framgången. Nu kan du få prata igen. Okej, och nej. Inte. Tyvärr. Som sagt, vi kommer in lite efter så jag har ingen aning, jag har inte fått höra någon information alls. Tyvärr. Du får ta med dig utredarna senare om du vill göra något. Ja, jo. Jag vill snacka med honom och se om det är så bra polisarbete. Vadå då? Nej, han var ju väl liksom, han först så kom han fram till mig och säger god dag eller vad han sa, god kväll. Och sen bara, ja men god kväll på dig. Bara, kan jag stänga av bilen? Jag bara, nej. Bara för jag vill inte stänga av bilen för det är kyligt, jag har skjorta på mig, jävla värme. Jag bara, ja. Och sen säger han så, men kan du stänga av bilen? Jag bara, nej. Och sen så säger han... Sen så tänkte han, så sa han så här, vänta här, så går han bak till min bil. Och sen kommer han fram igen och säger, kan jag stänga av bilen? Jag bara, nej. Nej, men då kan jag ta och kliva ut. Nej, varför då? Och sen säger han så här, men om inte du kliver ut så tänker jag dra ut dig. Och jag bara, nej, alltså det kan inte jag ta. Han sa inte varför jag bestannade ens heller. Jag kände att du skulle komma med. Om du hade lytt hans ord. Förmodligen varför han ville att du skulle stänga bilen var ju för att han inte skulle anse att du skulle dra från platsen. Jag skulle ännu inte dra från platsen bara för jag hade bilen på. Nej, det kan inte han veta. Nej, men då får han ju ta det för polisarbete. Ja, vad fan, om man inte hade sagt att han ska dra ut med bilen, då hade jag inte... Då hade jag bara stått kvar där och fått tag i allting som jag ville ha sagt. Om man hade sagt också vad fan det var jag på tagen för. Det är ju fan här sätt. Välkommen ut. För jag är van med att poliser brukar börja med att säga att ja, vi stannar dig för det här, men nej, det gjorde han inte. Det är ingenting som säger att vi måste börja med att samtala sönder med det. Nej, men det är bra, för då vet man vad som kommer att stanna. Men alltså, vi vill ju undan gömma det för att inte se till att du ska förstå varför. Innan vi kan bekräfta någonting. Höger. Gömma det för? Varför ska ni undan gömma någonting sånt för? Varsågod, in jag. Här igen. Ni vet ju uppe bowling varför nästan annat. Sen en hyger. Jag tar först där, så kommer en... Kommer vi ta lite mer snack med dig sen. Jag kommer hit till... Så kan vi låsa upp de här handbojorna. Så, tackar. Lycka till. Så, ska vi ta kontakt Anna? Jag kommer. Du kommer. Vi kollar om de behöver oss på PDV:n eller? Ja då. 94.50. Vi är klara med transporten, vi återgår.
Men då har det varit en... Då kan min dörr stängas. Kan min dörr stängas idag eller? Hallå? Det är fan otur, Lulle. Det är fan otur. Den är riktigt otur. Kan min operatör ta ett tag just nu? Jag får se när vi får kontakt med någon om de behöver oss eller inte. Alltså, ja. Men jag tyckte det där med att han bara for iväg och inte sa någonting, det tycker jag var lite fel. Det är lite fel, men som sagt, pågående dödligt våld så då gäller det att åka där snabbt från platsen. Så allting annat efter han. Men som sagt, kunde sagt någonting i alla fall. Mm. Ja, vi står väl här tills vi får kontakt med någon. Jo, jag ska göra det någon gång, Alvin. När jag har sett ta mitt lillfinger ur min lilltå. Så ska jag försöka se till att fixa det där. Vilket borde vara snart. Nu börjar hösten komma, då finns inte så mycket utomhusfritid längre. Då blir det mer datasittande. Då ska jag försöka knappa ihop någonting roligt. Så inte Morens donerar utan att få någonting vettigt. Annars haft en bra skift än så länge. En lärorik skift, ja. Your lifestyle doesn't need to change just because you max out your credit card. Don't worry about your interest rate. Jag läser på reklamskylten uppe. Ja. Jag åker tanka bilen för den är under halvtank. Vi har åkt mycket bil vi. Aj, aj, aj. Men. Kul att de hade tagit bort min CBR. Oj, kul. Kanske inte var meningen heller att ta bort dem, men de trodde inte kanske var något viktigt. Han trodde inte på det. Nej, Moni var det missförstånd. 3 och lyssnar 9450. 9450. Finns fortfarande behov för utredningar på den här PDV:n som vi hade på. Oklart, inte vad som är för tydligare förutom att skott avlossat och ambulans tillkallar nuläget. Jag återkommer i så fall. Jag fattar att det finns oss i taggrupp. Klockan. Tackar för det och klarslut 3-0. Det lät ju som att vi skulle behöva ytterligare försäkring om skott avlossat. Men 2 skottlossningar. Samma skit, stackars Ebbeck. Det första sa... Han skulle bli tvär. Jag vill inte få 4 skottlossningar på patrull igen. När jag fått 2. Aj, aj. Ja, nej, de kanske inte behöver oss. Det blir nattskott på det. Det blir ett nackskott på det. Vem är Mr. 10 kan man? Någon som inte heter som de ska. Då är det bara tankar om. Vill du sjunga för mig? Typ som vadå? Jag vill vara din andra. Jag vill vara din.
Ska du veta? Nej, det var lite stelt. Vi byter låt. Tänd ett hus och låt det brinna. Låt allihop försvinna, det är ljus nu. Nej, nu sjunger jag fel. Tänd ett hus, låt det brinna, låt aldrig brandkåren hinna, för det är ljus nu. Men det blir mörkare Anna... igen. Nej, det är jullåt. Vi kan inte lyssna på jullåten. Du vet väl om att du är värdefull. Att du är viktig här och nu. Det lät som en kristen. Att du är älskad för din... Det var ju nästan en kristen låt. Det är faktiskt en kristen låt, men det låter den som det kom direkt ut från Bibelns sista blad. No offense. Jag kan sjunga, ja det kan jag. I en rosa helikopter ska Sandra flyga hem till mig varje dag. Nej, det var också fel. Det är ont, men ändå det är ont, det spår från natten när inget på dagen. Du vet att det är ont, men ändå jag är klar för länge jag börjar bli van. Bara säg ingenting till Rasmus, okej? Okay? Fan vet inte om att jag att det gör ont. Att jag sjunger. Alla sjunger, Sandra. Alla sjunger. Det finns alla som säger att de inte sjunger i duschen, de ljuger. Alltså, jag sjunger. Jag blir lite nervös och sjunger inför folk. Men jag är inte folk, jag är en människa. Alltså, bara för att man är människa så jag är rädd att folk ska döma, okej? Okay? Video. Hashtag me too. Men I don't give a fuck anymore. Jag känner, jag dör ändå inom 100 år. Vem bryr sig då liksom? Mm, jo. Men jag skulle ju aldrig sjunga bland mitt på stan, det skulle jag aldrig göra. Herregud. Jag måste ha någonting, om jag ska sjunga måste jag ha någonting som tonar ut min röst. Någonting som gör ljud eller är högre ljud. Okej. Okay. I min raggabil åker jag hem till dig. Dunka musik, dunka plåt varje dag. Rört något? Nej. Nej, inte jag heller. Jag kom på den precis. Ska vi göra ett försök uppe där någonstans i himlen? Vi provar. 3-0 söker 39, 94-50 individen. 94-50 lyssnar. Ja, då begär 91-10 er prio 2 till Stallgatan 15-29 för att assistera med hantering av personer runt omkring platsen. Nu har du fattat prio 2, assistera Stallgatan. Tackar för det, Raps 43 och Klarsut 3-0. 94-50, Raps 43. 3-0, Raps 43, sök 91-10. Ja, mittåt. Jag har tagit kontakt med 94-50, ni kan rulla prio 1, kom. Har du fattat? Det var prio 1 då. 3-0 till 91-10, vi tackar. 91-10. Har vi förändring i läget där, frågar jag? Ja, det är mycket folk på platsen. Men det räcker nog med att rullar blått ut, kom. Men det är fattat. Tackar för det och... Det räcker nog, jag kan inte rulla mer än blått. Ja. Sjunga. Ta det lugnt. 3-0, är du kvar på ärendet, kom? Flytta på dig. Ja, det gjorde jag. I min rosa helikopter ska jag flyga hem till dig varje dag. Jag får se, men jag antar att det är en folkmassa som behöver ta hand om. Bort från avspelningsområdet, I guess. 3-0, Raps 43, lyssna 91-10, kom.
Jag ber om ursäkt så mycket, CBR där. Har du möjlighet att bara ta emot brottsrubriceringar på tidigare ärende? Jag kan inte gå in och redigera det i efterhand. Kom. Tänker på tidigare gående ärende med förföljande, kom. Ja, det stämmer bra. Har du uppfattat? Vi går in och tar en titt på det där. Var det här? Ja, jag har två eller tre mittåt brottsrubriceringar som du gärna får lägga in i HR där, kom. Har du uppfattat? Är det du där, kom? Då har vi grov vårdslöshet i trafik, vi har grovt vapenbrott och vi har stanna på polismansträcken. Kom. Vi kan köra över den där. Vi har 50 på plats. Men du har fattat. Grov vårdslöshet i trafik, grovt vapenbrott. Alla lämnar platsen, tack. Stämmer det, kom? Stämmer mycket bra, kom. Vi vänder om. Tack för det. Klarslutningen. Vad vill du, vart området? Bilarna, alltså ingen ska komma till, nu börjar det kanske. Vänd om! Men... You blind or what? Which way you going? Oj, jag vill inte slå ner dem. Ursäkta, flytta vänd på dem. Dig. Flytta. Så, kom vi bort därifrån, unge man. Akta, jag kallar dig för äldre man. Ska någon av er åka med eller? Ja, tjup. Så, amen. Damen, vänd om. Innanför avspänningsområdet. Ja. Vilken enhet åker med ambulansen? Eller vill du sitta där bak så kör någon av oss eller? Ja, det är det jag tänker, om någon av er kan köra i så fall. Varsågod. Nu trampar du inte över här. Backa. Backa. 9440, kan ni köra ambulansen? Oh. Kan någon bara sen åka bakom? Ja, gå härifrån. Det här var ju fan svårare än jag trodde. Jag har en idé, men jag tror det kommer bli så bra för ambulans om man ska åka härifrån. Håller vi här. Du backar, du kommer inte in här, förstår du? Så. Gubben, vänd om. Vänd om! Backa, tack. Tvinga mig inte ta fram min långa pinne. Så jag kan få fram. Tackar. Vart någonstans är du ska? Karolinska. Karolinska. Så. Ja. Har vi någon prio? Kör vi? Ja, jag kör en prio 1 in. Vi kör en prio 1. Vad sker nu? Kom. Det är något som hänt här. Det är skottlossningen, tror jag. Vi ser, har vi något speciellt? Så. Vi står väl tills vi har fått några andra direktiv. Fy fan vad pinsamt. Det var det värsta. Man skulle sjunga i klassen. Det var det värsta. What the hell do you think you're doing? What? You for real? I don't fucking believe this. You're walking. Vänd om. Ja, precis. Vänd. Excuse me. You ran into me? 9450. Vi kan släppa på här nu. De har lämnat platsen. Det är bara att ingen ska komma in på gymdelen då. Kom. Fattar du, upphäver vi avspänningspannan då? Inte rätt då. Kom. Då tar vi av bort den här. Ställningsband. Så. Ja, för fan vad jobbigt. Usch! River vi bort det här. Ja. Så. Kasta in det bak. Itsen. Ska gå och kolla vad fan som är. Var det här de hade skottlossning eller? Ingen aning. Kanske. Nej, jag har inte fått använda hundar någonting. Jag är lite ledsen över det.
ta och återgå om du vill. Eller, men skriver du... 570, 910, kom. Har de ändrat något eller? Eller vad var det du sa? Vad sa du att? Nej men rapporten, du sa att du skulle skriva någonting. Ja, jag tänker att jag kan åka in, börja in och skriva nu. Ja. Och sen om vi skulle få något mer brådskande larm så kan jag åka på det och börja fortsätta skriva senare. Det låter jättebra. Ja. Kör på så det. Så skriver rapport om två skottlossnings. Ja. Har du skjutit två gånger? Det har jag gjort. Hur fan lyckas det? Men alltså det är helt otroligt. Först är det en som springer med vapen. Sen andra gången är det en som riktigt automatvapen emot polisbilen. Vad som händer? Ja. Så väldigt just bra fråga. Jag ensam bemannad. Helvete. Ja. Ja, vi lever i alla fall. Bra att du lever. Och han överlever också. Det är skillnad till den som ligger där. Nej, det där var en riktig jävla chock alltså. Men det är som det. Yes, okej, okay, underbart. Men gott. Vi alla kan ta och återgå. Underbart. Då lämnar 31-12-20, Raps 43, kom. Det är tur att du har rakat dig så inte vi ser exakt likadan ut. Vad har vi du kvar? Vi må vara tvillingar, men jag vet inte vad som var tvilling. Varför ekar du så mycket? Vad sa du? Det lät som att det ekade mycket runt Emrik. Ja. Tjena mannen. Då lämnar 31-91-10. Samma gör 94-50. Sås! Jo, vi hade ju det förut innan vi fick det hundskriptet. Men det var så döden för hunden. Det var så synd om man. Blast vi kan inte ha någonting att göra. Men det vart ju mycket bättre RP när man skulle använda hunden. Det vart det ju. Men... det vart inte så mycket man gör. Man måste ändå ha kul på den tjänsten man är på. Det var hund i alla tillfällen är ju inte kul. Så... men tanken är, som jag har förstått, att vi ska försöka få till att man får vara det om man vill. Men inget krav. Så att det skulle... ett nytt försök. Nytt försök. Nu är dock klockan halv så jag tänker inte åka upp i... skogarna och leka. Nej då. Det hade varit nice. Lite narkotiksök eller förtjänar personsök. Det hade varit kul. Jag hade det. Jag var snygg i lägenheten på vänster sida. Ja, nej. Så var det med det. Men Felix, det har inte varit något lag än så länge, eller? Det har varit något lag. Eller slapp vi det idag? Det var så skönt om vi bara slapp det. Och test. Vi hade ju, eller, hade ju aktivister på gatan. Var det senaste stream eller var det förra streamen jag körde? På E4. Men riktig demonstration skulle jag vilja ha. Igen, med SPT-insats och det. På länge sedan. Jag vet vad jag tänker. Jag tänker vara knä hit. Och köra lite träning. Vi drar oss ner till parkeringen här borta. Men det kan ju vara protester för något annat. Demonstrationer för något. Ah fan, stackars dig Felix. Lycka till.
Ah, nej, det stod inte att du skulle dra. Jag trodde du skulle dra. Jag trodde du skulle lämna mig. Det var bara att du skulle upp tidigt. Psst. Order trafik! Hund och trafik. Aha, 31, 91, 10. 31, 94, 40. 39, 72, 70. 31, 52, 20. Vart försvunnen person? 94, 50. Prio 1, försvunnen person. Untravägen 17:35. Insats 51, raps 41. Kvittering, insats. Varsågod. Hjälp på andra sidan. Vad var det för... It's on 51. Nu ska vi se, vad fan sa vi? Insta 51. 94.50, insta 51. Det är 2.20 insått. Here we go again. Då tänker vi ta ut det. Välkomna från 3.0. Söker kontakt med trafik 39.72.70. 72.70, lyssna. Ja, då vet jag att du beger dig mot grusvägarna runt Runninge sjön och tar en titt. Signalement, svartklädd med vit t-shirt. Ska varit ute och gått i över 4 timmar. Och svarar inte på sin telefon där heller. Inringen är en vän till familjen. Brytpunkt Untravägen 17:35. Vet vi var hon senast sågs? 17:70 beger sig mot Rönninge sjön och söker av där. Kom. Tackar för det. Han skulle tydligen vara ute och gått och hade varit bråk med sin flickvän. Tack för det. 9110-30, kom. 30, lyssna 9110, kom. Jag måste bara försöka förstå vad det är som är det akuta ärendet. Har personen någon form av suicidala tankar? Vad är det som försiggår? Kom. Uppfattat. I nuläget så har vi ändå misstänka att personen kan vara i psykiskt ostad tillstånd. Då har Nynäs har bråkat med sin flickvän. Och aldrig tidigare varit iväg så här länge, okontaktbar. Och tillsammans med kylan utomhus i detta då. Ambulans kommer till brytpunkt också. Är det känner du? Ja, det är uppfattat. Tack för det och klar slut 3-0. Hade vi någon sist vart hon träffade sist? 72-70 framme vid Rönning och sjön påbörjar sök. Inte riktigt, men när vi stod här var ju ut... upp till den sjumpa direkt, tror jag. Ja, samtliga andra bilar kan börja bege sig mot brytpunkten så reder vi ut hur vi gör därifrån. Kom. Vem ska vara ute på problem i bergen? Jag tror bergen, så att det måste ju vara här i området någonstans. Och så börjar vi söka upp hitåt. Tjena. Tjena. Då ska vi se. Är bilen olöst? Det är hans, va? Ja, det var den bilen. Ja. Kan vi... Jag tänker att... Så fort vi kan få tag på någonting som tillhör honom med bilen så kan vi bli fixa med hunden. 9440. Ja, bara vi får hoppa in så kan vi hoppa. Vilken hund är ditt? Den är olåst. Bra, låt mig skicka med. Jag skulle ha bekräftelse på regnummer om ni har någon Ford F150 olåtstäga. Ja, vi har en Ford här. Läxa ut. Carl Uggla Linus 1155. Du har fattat Kalle Urban Lian 155, stämmer det? Välkommen in. Det stämmer mycket väl. Hopp in. Tack för det och då är det klart slut 3-0. Visste inte vad jag skulle säga. Nej, Carl, jag kommer inte på huvud. Jag kommer inte på huvud. Ja, hur gör vi nu?
Ja, alltså grejen är, jag ser liksom inte, nu så ska inte jag vara den, men jag ser liksom inte riktigt det akuta i det hela. Jag menar, det är ju inte konstigt att han är jätteledsen om han har gjort slut med sin flickvän. Det kan ju vara det jobbigaste han har gjort någonsin, och då kanske han gör någonting som inte stämmer överens med hans beteende tidigare. Är borta mer än 4 timmar eller vad det var. Jag menar, det är ju inte helt orimligt. Vet du hur gammal personen är om man lider av någon, alltså, ja. Vi hade ingen okännedom om psykisk ohälsa, men tänk att ha något fysiskt handikapp på något sätt som skulle kunna vara någon orsak. Men om vi gör så här då, det är 9440 va, ni har ingenting att göra just nu tror jag. Nej. Men kan inte någon av er bara ta och ringa inringen och bara kolla vad det är för typ av kille? Är det en fullt normal kille, då tar vi nog nästan och blåser av där och låter någon enstaka enhet vara kvar och leta, tänker jag. Yes, så om ni bara kan säkerställa det så går vi vidare därifrån. Jag har vittning, vill att jag följer eller ska jag avbryta? Ja, men jag löser nej, men kör direkt. På så länge. Går upp. Jag löser det direkt. Yes, perfekt. Show me the way. Det är stark fäktning, så det är Isak heter väl. Lari lari du. Kom nu hundjävel. Uppåt. Vad hade vi för segment? Kommer du ihåg det? För det är så många. Svarta byxor. En vit t-shirt. Okej. Okay. Ja. Skulle inte förvåna mig, Dawson. Hade inte förvånat mig efter den här patrullen. Run, kom igen nu. En brukar är extra jobb. Han ska skriva 2 skottlossningsrapporter och andra saker. Han är körd. Är du med mig, Sanna? Jag är med. Håll ögonen öppna. Ja, ögonen öppna. Lite på kanterna och se bakom dig så inte jag förstör vittringen. Yes. Kul när vi ska ner här igen. Det var fina bilar. Vi är tyvärr 50 till någon enhet där nere. Kan någon av er stänga mig bak dörr? Jag har massa saker där inne. Jag glömde stänga den. Jag har gjort. Bakdörr, vad fan heter det? Baklucka. Baklucka, så heter det. Jag ska kolla i HR efter ett namn. Ja, så. Bra, Alexa. Ja, i alla fall. Fin utsikt. Ja, det är ju jävligt dimmigt och allt ute. Och fint och fint kanske inte där, men... Hade vi något namn där? Nej. Person. Hallå, det är polisen. 9450. Person befunden. Leverslös. Sitt nedan för 3125. Här, hur mår du? Försök få puls. Kolla puls. Läxa, kom hit. Nedan för 3125, åt vilken riktning kan? Vi ser här. Ner mot I18 så blir väl, vad fan blir det? Väst, östgående kom. Är det nere på E18 där eller fortfarande uppe bland bergen? Uppe bland berget. Ingen puls, medvetslös, vi får börja hålla.
Lägg han i... Hoppa in i rapport 71 så finns ambulans. Ja, lägger han ifrån sy... Vad är snabbaste vägen? Är det härifrån eller från E18? Det är nog från E12. Vänd han om så vi kan kolla över flaggar det. Försök vända den här för sakta. Ja, behöver ni mig något mer? 350 lämnar kropps. Så, då vänder vi om. Tack. Jag får sitta med. Vi kollar luft. Ja, gör det. Ingen bås här. 9450 i RAPS. Vi har en person funden, medvetslös, ingen puls. Vi påbörjar hålar. Vi ligger precis nedanför 3125, kanske 100 meter. Nere i en dal kom. Ja, påbörjar hålar. Jag försöker... Jag håller på att kolla efter extra andra sår. 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30. Ska jag ringa oss? Ja. 94:40, RAPS 41. Jag tar över. RAPS 41, lyssnar 9110, vi har en person funnen där, om det inte redan framgått, skulle behöva bära er till Untravägen 1735 för att få den ifråga. Kom. 15, har uppfattat, så ska vi kolla oss med bärgare, det kommer att röja en stund och vi ser vi kolla oss där. Tack för det. Då var skadan och val. Nej, men... En hel del... Jag ser på armarna är det skrapsår, så jag tror han måste ha ramlat. Ja, förmodligen. Jag kör en gång till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tar du över efter det här? Jag tar över. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 5, 26, 27, 28, 29, 30. Blåser. Ja. Kör. Jag försöker lokalisera dem alla. Vad hade vi platsen där personen har blivit funnen där? Vi kan upprepa det bara, kom. Cirkus 3. 200 meter från 3025, nere i en dal. Det finns två stora ekar eller vad fan det är för träd bredvid oss. Kom. Ja, det är fattat. 3125. Det var lättast att komma till E18 men skulle rätt kom. Kan du upprepa kom? Var det lättast att komma dit via E18 kom? Svårt att säga. Jag misstänker att det är undra vägen är snabbaste vägen, men E18 går säkert lika snabbt kom. Uppfattat. 0 RAPS 41 söker 31 94 40. Ja, men jag ser att din telefon är i närheten. Ska du ta och kolla den? Omplacering, Djurgårdsvägen 1507, person fast på en berg-dalbana. Oklar exakt uppgifter där. Jag får... Oj. Ja, men uppfattat omprioritering. Kan du repetera postkort? Jag kollar luftvägen igen. 1507, kör du. 6. Oskar 15 och 7, ut, eller? Kopplar du till oss med året, slutkom. Men jag ska lägga och se om jag hittar någon puls. Tack för det, och RAPS 42, 30. 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 27, 28, 29. Jag hittar... 30. Rin. Fortsätter. 2. 3. Försök hitta puls. 5. 6. Ambulans till polisen. Puls, vi har puls. Vi har puls, vi har puls. Bra. Lägga nästa bil sidan. 90 10, kom. Ja. Har vi någon mer beskrivning på vart 9 är där, kom?
Jag håller han här så att vi lägger den sidan där. Se till att inte han kan svälja tunga någonting. Det är lite smärtstimulering. 94.50, uppdatering för jag har fått puls på patient. Puls på patient. Dock medvetslös. Verkar blöda va? Han blöder. Ja. Från jag ser från tidningen och sen platsen, från Bergen. Jag håller emot, jag håller emot. Jag håller också mot tidningen. Hallå, hör du oss? Kan du upprepa? Ni bland Bergen där, kom. Så ja, vi ligger ungefär 200 meter öst om 3125 nere i en dal vid två träd, kom. Det ser lite bra ut här. Ambulansen. Vem har du? 94.50, vi har upptäckt en blödning från tinningen. Vi håller tryck där, ser ut någon sten i själva såret som håller emot blodet lite grann. Men vi håller emot. Och så länge vart om du hör oss, hur är det? Har du ramlat? Håller emot. Jag har... Ta fan. Från ambulansen, jag försöker hitta dig i detta nu, kom. Ja, du har ingen annan hjälp där nere, kom. Nej, de blev omprioriterade på annat ärende. Men vad fan? Ja, det är jävligt bra prioriterat av folk. Om du har du någon kollega som jag skulle kunna möta gå upp leta den nere vid I-18 där, kom. Jag är kvar här. Spåret där, kom. Kan du upprepa, kom. Har du någon som kan möta upp mig nere vid I-18 i höjd med det tågspåret som är här, kom. Det är negativt. Vi är bara två stycken här och vi är fast med patienten. Så du försöker lyckas så bra du kan. Jag kan försöka få tillbaka någon enhet, men det kommer förmodligen bli svårt eftersom de verkar prioriteras höger och vänster. Kom. Om jag försöker hitta mig till er då. 91.10 på väg mot dig där. Ska se om jag kan hjälpa dig hitta. Ambulans, är du på I-18 eller vart är du någonstans? Vid vattentornet där på I-18, kom. Ja, det är fett att... Ja. Jag ser vattentornet från oss. Det är typ nordväst du ska gå ifrån det. Längst den lilla dalen som går där. Kom. Men du uppfattat? Det är typ en kilometer upp. Något sånt. Ja, när jag springer upp så ser jag om jag ser... Nej, puls. Jag får börja hålla här igen. Tappat puls. 94.50, vi har tappat puls. Vi fortsätter hålla. Jag är inblås. Ja. Vi ser hur den blödningen ut. Vi gör så här. Vet du vad? Jag tar kopplet. Ja, ta kopplet och sen kommer jag bara riva sönder en skärp på jackan min. Fortsätt hålla det du, så vi får fortfarande ha det igång. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nu ambulanserna. Vi ska precis sätta tryckförband, eller lösning på alls. Vi har tappat precis puls, vi har gjort hålar två gånger precis. Han har som sagt stor kraftig blödning från tinningen. 1, 2, 3. Jag vill koppla upp korpuls så länge då. Det verkar vara någon jävla pulsåda. Vi ska få trycka på vad andra kan hjälpa till. Sätta lite. Så här får du tryck på band. Tack. 30. Kolla pulsen. Så. Emre, kan du byta av mig? Yes. Kom igen, kan du göra kompressioner då? Extra sitt. Ja, vi borde verkligen ha det. I sådana här situationer i alla fall. 19, 20. Så, nu är det klart.
Nu sitter den där. Stena sitter kvar där inne. Måste ha snubblat ner här. Så går det med defen. Jag håller på att koppla upp den här. Ska försöka göra en chock med hjärtstartaren. Ja. Ja. Ska vi backa? Ja. Jag får bara jag chockar nu så backa. Då ska vi se. Jag fortsätter. Ja, ska kolla. Se om jag har fått något ökat. Vart är det? Ingen analys eller något. Bra Lisa. Se till om jag ska avbryta. Jag vet inte om vi fått tillbaka någon puls på honom. Nej. Nej, ja okej. Okay. Ja men kör du då så kan jag... Ja, jag kör. Har vi någon spineboard eller någonting här eller? Nej, den är i ambulansen. Jag tog med det viktigaste. Vart är den då? Om du tänker dig vattentornet där borta. Ja. Så står den där vid. Växa, kom. Nu vill jag bara springa. Igen. Kul att alla blir omprioriterade som vanligt. Run to the hill. Eller run down to the hill. Vänta, blir run down the hill. Så blir det. Så att motionen är på topp efter våran springtur idag. Hej och hå. Jag undrar också, vad är för nödvändigt att ha typ 50 poliser på en berg- och dalbana? Det är min fråga. Men har vi för fan ordningsvakter där borta? Det är frågan. Jag springer under tåggränset. Stay alive. Kan du flytta på dig och stå still där? Sås. Det är ingen mer. Kom Lexa. Det där var inte mitt fel. Väcker på lönen. Det är dags att springa tillbaks. Hej och hå. Fan vad jobbigt. Varför lämnar alla? Varför har alla lämnat? Kunde assisterat oss för fan. Vart är helikoptern när vi behöver? Vart är... Vänner känns som en rest fyrhjuling när vi behöver dem.
Går upp i rätt dal eller går upp i fel dal? Tror jag går upp i fel dal här. Den här dalen vi ska gå. Alltså jag kan vara helt slut. Nu måste vi gå liksom. Herregud. Det kan man också göra. Ja, man borde nästan vart det. Sätt dig och springa. Kom igen nu. Vi måste upp. Asli står på sten. Tänker försöka få ner dem fort då. Bineboard. Yes. Tänkte klarar vi på oss tre och få ner han. Så ja. Ja, då försöker vi lasta över han fort för vi får ingen respons. Okej, okay. Då löste vi. Jag håller han i huvudet och lyfter åt sidan. Ja, mot höger, jag hjälper till med benen. Tre. Två. Ett. Lyft. Så. Så. Så, let's go. Där är den här jävla datorn också. Åh. Oh. Ett, två och tre, fyra, ett, två och tre, fyra, ett, två, tre, fyra. Nej, där är fan jävligt halt där. Vet ni om man har slagit i nacken någonting? Han har slagit i tinningen, förmodligen har han ramlat och ramlat på, han låg med, på mage när vi anträffade, förmodligen har han ramlat och slagit i spannan. Han verkar inte blöda för genomtryck förbannat i alla fall. Men det är bra. Över tid i mitt hjärta, ska vi sjunga det nu? Jag älskar övertid, det är ju det jag vill ha. Tankarna de går så lätta, när man har övertid. Han var sakta, eller jag som går snabbt, jag vet inte. För nu går de snabbare än mig, det finns ingen som går likadant som dem. Vi ser kopp... E-mail. Så. Nu går det lika snabbt som. Det här får gå. Ja, det är det som är jobbigt. Man hinner ju inte göra någonting efter patrullen. Man måste gå och lägga sig när det är över tid. Det som är problemet. Nej. Nu ska vi typ vara framme om vi var från Untra vägen, vad fan det hette. Ja, tydligen. Det var bara en sjukvård här. Så I guess so. Ja, jag har varit lite i se. Vad fan ska poliserna göra på någon som sitter fast uppe i en kallrustell? De har ingen anledning att vara där. Förutom typ hålla avspärring, det behöver inte vara. 41 söker 9110, kan? 9110, kom. Jag förfrågar status på platsen där, kan? Jag tror transport pågår detta nu ner för berget mot ambulansen utav patienten i fråga, kom. Ja, men det är fattat. Tackar för det. Och klarsut 3-0. Vad så var värt att han varit omprioriterad? Vi har den här turen. Ja, men vi kan inte gå över två spåret. Och så gå under. Nej, vi får ta under på det bästa sätt.
Ladiladu. De här metallsaken måste också rustas upp, ser man ju. Får ruttna bort för fan. Där ser jag den. Ja, där borta är den. Varför har det ingen puls? Ska vi kolla det? Nej, jag får för ingen puls. Förmodligen 3-0 hade väl någon anledning till det. Jag vet inte hur många de varit på det eller något. Så. Där. Då. Så jag sitter. Får ut båda fram. Där. Tre enheter eller tre poliser? Okej, då gör vi så här. Någon av er får ta och köra. Och sen får jag köra en andra bort till polisbilen. Så den åker till sjukhuset och hämtar den andra. Men Lasse kan inte ta sin egen transport här. Jag tänker så jag kan sitta och vårda han lite och se om jag kan få upp pulsen. Ja, Sandra hoppa in och kör ambulans du. Ja, det här ska bli intressant. Vilket sjukhus? Jag springer till min bil. Du får gärna hämta upp Sandra så får du köra in den om du vill. Men, aha, okej. Okay. Men det är din kollega tänker jag. Aha, okej, okay. Ja absolut. Yes, jag läser det. Ni ska ändå ha samma håll, tänkte yes. Jag. Så. Andra, du åker med Emrik i intressation sen. Ska han ta mig? Ja, hämta upp det på sjukhus. Ja, jag väntar på att sjukvården ska hoppa in så kör jag. Let's go. Nu är det dags att springa. Spring, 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 Sebbe, spring! Nu ska vi långt här. Men inte så jävla långt. Under den jävla bron igen. Säkert 1000 fladdermus som sitter här under. Ska upp för den här superduperbrupa, branta, jäkla backen. Alltid lika trevligt. I wish that was something realistiskt. Herregud. Vad irriterande. Men förmodligen så hade han inte, fick han inte, jag minns inte om jag sa att vi hade befunnit en person utan puls och det. Innan eller före vart de prioriterade, jag minns inte. Jag förstår det om det var innan, men inte efter. Förstår jag inte varför vi inte vart yttre befäl kallade på fler i så fall. Men, jo. Här gick det snabbt, åh jävlar, det var ju... Där var det brant. Men vi inte det. Oj. Jag slår själv lite till. Gör det du. Ah, gud. Nu så. I see the car. Över den här. Sås. Hoppa in, Lexa. Så. Lite tid ändå. Vi har 94.50. Ås. Vi har fått en helvetes... Inte svärre, Sebbe. Lite svärre utanför tjänst. Vi har fått väldigt många ärenden idag. Vi har knappt hunnit rasta hunden liksom. Nu är den här att vi måste ta oss till... Ta oss till Norrmalmia. Den sidan stund. Ska ta oss dit. Vi har motorväg.
som hjälper oss lite grann i alla fall. Känn den dagt av kärleken, för det rullar förbi. Omprioriteringar tror jag inte det har varit så mycket. Inte vad jag har tänkt på. Det är mer att det har varit liknande ärenden, beväpnade män helt enkelt. Ja, förutom den här. Lägg oss ytterst. Den går sig. Jag kollar. Nu fick jag... Betty, Sandra kom. Var? Var en brick plockat upp dig, kom. En jävel dumpa mig. Han dumpar dig, kom. Jag tror det, jag springer tillbaka till Norma. Vart är du någonstans, kom? Precis bortan sjö vid korsning mot Karolinska. Där. Har du fattat? Jag svänger upp och plockar upp dig. Vilka gata, kom? Torsgatan. Tänkte svänga av ner mot Norrmans station där kom. Fattat. Jag börjar gå du så plockar upp dig på vägen. Ja men uppfattat. Jag springer här i min fina takt. Ja så. Bra yttre befäl så bara lämna sina människor. Men vem som tutar på mig? Har du Valhallavägen och Genomvägsgatan ner? Norrlandsgatan. Norrlandsgatan kom. Jag känner se på stationen rakt till 500 meter. Jag har fattat, då får du springa dit själv. Vart jag sprängde? Det är ju fattat. Norrlandsgatan går ju... Ja, det är den här. Nej fan. Jävla snabb hos... Fatt som spräng. Laddi, laddo. Lahu. Jag tänkte att vi slutade på Södermalm, då var det därför jag satt ute på Välskade. Det har varit väldigt många enheter, det har vi gjort. Eller har vi varit? Jag tror vi har varit. Fordon tror jag. Och typ 15 poliser. Mer än det kanske. Nej, inte 15. Det har varit väldigt många i alla fall. Tjena Blue Dragon. Voj voj.
Nej, jag tror mer att det har varit dåligt planerat från RSC sida. Jag tror inte vi skulle behöva omprioritera som beroende på hur är den här. Sen omprioritering, det händer väldigt mycket i verkligheten säkert. Men det är som det är. It is what it is. Ja, han har gjort det super. Han har mycket att tänka på idag. Det har han. Tycker du ser bättre så tar vi oss härifrån. Nu vill verkligen bli slut. Ta slut på den här streamen, Felix. Bullshit, här. 3-0 lyssnar, 139, 94, 50. 94, 50, skiftbyte för frågan kom. Men då får jag tacka för det, då kliver 39, 94, 50 ur tjänst och kvällen. Tack för ikväll och klarslut, 3-0. Tack, tack. Ja, då tackar jag för mig och... så. Tack för att ni var där och kul att ni var så många idag. Jag och Sanna tackar för oss och med det sagt, ge henne en brofist. Dö. Bah. Bra jobbat idag, hörru. Bra jobbat. Detsamma. Med det sagt så tackar vi för oss. Ciao, ciao.